Oh, what's up, everybody? This is Nick Apostolidis, voice of your favorite RPD officer, Leon Kennedy, in the RE2 remake, and you are watching Voxel Cat. Now do yourself a favor, if you like the material, if you like what you're seeing, like it and subscribe, you won't be let down. Now chew on that, you overgrown son of a bitch. Sorry, had to do that. Cheesiest line in the game and also the most awesome. So everybody, have a happy new year, and if you don't mind, I have a zombie apocalypse to survive. Jag lär ju köra, vilken game mode? Normal game mode, standard, assisted eller hardcore? Aldrig no way, no way hardcore. Men assisted, är det det jag behöver ha eller? För att jag är ju rätt sopig på spel. Åh, där är karamellgubben! Nej! Det kommer flera! Åh, fan! Nej, inte till, inte till, inte till! Åh, jag missar så mycket, jag kan missa kraftfullt och jag gör det, jag gör det! Men ladda om då! Ja, men jag kan missa! Det hade inte varit lika. Jag har glömt bort vart jag skulle gå. Höger. Ja. Kolla, han är ju här. Låt mig vara, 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 låt mig vara. En av mina högstadielärare heter Urban, så det kan de stämma. Ja, men då är det ju rimligt ändå. Det är ju sant, det finns faktiskt det namnet. Fy fan vad äcklig han är. Jag tror att han är död. Han är död. Bra idé. Nu. En gång så fick jag en filt av någon som hette Urban. Jag vet inte varför, men han var scout. Var det din gamla lärare? Han hade många strängar på sin liv. Då vadå, menar ni? Ja, men alltså, det där visste jag ju hela tiden. Var det bara det jag skulle göra? Alltså, allvarligt. Var det det jag skulle göra? Var det det här jag skulle göra? Vi kan gå tillbaka nu. Men han hade ju kompisar. Hur kan han ha mer kompisar än jag? Han är död. Vadå mer kompisar än du? Jag är ju här. Ja, men du är ju bara en, han är ju två. Eller ja, med honom själv förstås. Ja, det är tur att det finns fiskar i havet. Ja, men jag kan väl inte tänka när jag har fått asbest i knäskålen. Menar du allvar? Ja, hej, hej. Nej, men du driver med mig. Det här visste jag ju hela tiden hur jag gjorde. Jag trodde jag skulle låsa upp annat. Varför i hela helvetet har du inte sagt något då? Ja, men jag visste inte att jag skulle hit! Du sa ju att jag skulle åt andra hållet! Skåns, mamma Skåns, traskläder. Vad fan gör du här? Fan! Åh, yes! Oh! Jag orkar inte, jag ska inte tugga tuggummi när vi skriver det! Oh my god! Gud, alltså jag... Men allvarligt, skulle jag åt det här hållet? Har du kungen? Har du drottningen? Har du flamethrowen? Ja, men det har jag haft hur länge som helst! Gå tillbaka då! Vad fan! Säger du att jag ska... Det stod något där! Nej! Ah, råtta igen! Åh, gud! Det var inte... Allvar! Gå tillbaka nu bara innan jag dör av hjärtsvikt. Jag menade faktiskt att det var hit jag skulle. Gå riktigt, Ida. Ja. Åh, gud. Åh, gud. Hjärtsflimmer. Jag trodde jag skulle åt andra hållet. Kommer någon? Kommer någon? Ja, och professor Deg. Skjuta den jävla stigen. Exotek. Sessa Deg. Ja, han hette ju det. Jag dör. Professor Deg. Professor Deg och fröken Smula, eller? Ja. Ja, det är en barnbok som jag ska skriva. Ah, gud. Seo, är du säker på att vi är i samma lag?
Alltså Ida, det här är helt sinnessjukt. Det här är bottar som är på lägsta svårighetsgrad och de fullständigt maglar oss. Jag kastar dig på dem. De har fullt upp med dig och jag skjuter dem. Tittar du. Det funkar. Vi är i olika lag. Du dödade mig precis. Vi är i olika lag. Ja. Ursäkta, men du springer fan snabbare än... Ursäkta, hur lät du? Gud, jag satte något i halsen igen. Jag har börjat bygga på taket. Nej, det kommer han! Jag visste det! Hur många katter... Åh, men herregud! Åh, gud, vilken tur. För det är väl troligtvis folk som har lagt ut den. Alltså Ida, du tänker som en... Som ekorre. Nu tänker jag döda den där polaren bara för att... Jag tog katten där. Nu ska du... Jag har din polare, okej? Okay? Ja, vänta. Jag kommer. Nej! Åh, min lilla du. Hej! Ida, smyger du nu? Vad gör du? Jag håller på att sticka kniv igen. Jag har lyckats med precis ingenting.